Kristinas vackra vädjan till Gud efter att hon mot sin vilja flyttat till Amerika, fått missfall och därefter insjuknat. Den här musikalen är verkligen Mamma Mias totala motsats. Här är Maria Ylipä. Du fördrev mig, Gud. Från mitt hemland släts jag bort. Här är jag en flykting och en främling, och det ödet finner jag mig i. Men du tog mitt barn, och du tar mig från min barn. Jag kan inte längre se en mening. Vad är det du vill? Vad ska jag tro? Tanken är svindlande framför mig, gapar en avgrund. Hela mitt väsen gör uppror och vill säga nej. Frågan effekt, och nu darrar min själ inför som varet. Att du inte finns till, fast jag trodde på dig. Vem skulle hjälpa mig ut här av livet här ute? Vem skulle ge mig den kraften som jag måste få? Vem skulle trösta mig? Jag är så liten på jorden. Om du inte fanns till, ja, vad gjorde jag då? Nej, du måste finnas, du måste leva mitt liv genom dig. Utan dig är spillra på ett mörkt och stormigt hav. Du måste finnas, du måste. Hur kan du då? Har jag haft ej tal eller lärtande. Det lilla ordet som skrämmer och plågar mig så. Ordet är om jag bett alla böner förgäves. Om du inte finns, Gud, vad ska jag göra då? Vem skulle känna min ånder och sedan förmåna? Free!